Vad säger du nu, Carl? Är det fina spår eller vad tycker du? Här i Ulricehamn. Nu ligger dimman över Åsunden och här uppe är det helt klar himmel. Där inne i skogen står det ett rådjur och tittar på mig. Och lite längre bort står det ett till. Två, tre rådjur ser jag. De går där och betar. Och härifrån ser man att det är fyra rådjur och en korp. Korpen han äter nog på det döda rådjuret här borta. Här kommer han flygande. Två stycken korpar är det. Det här är väl nästan så nära ett vykort man kan komma.